Nej, men hej på er. I dagens vlogg tänkte jag berätta lite grann om varför jag valde att lämna Radio Sandviken. Jag hör lite då och då kommentarer att jag borde gå tillbaka till Radio Sandviken och styra upp musikmixen, att den var bättre på den tiden då jag skötte den. Men det tror jag faktiskt aldrig kommer att hända. Av två anledningar. För det första så har jag fått den bilden att den musikmix som går idag, det är den Radio Sandvikens nuvarande medlemmar vill köra. Och det betyder ju också att när jag körde den, då körde jag inte riktigt den musikmix som resten av medlemmarna ville köra. Eftersom det var ju 5-6 till där. Och jag körde på den musik som jag tyckte passade bäst i Radio Sandviken. Ingen sa något. Så fort jag slutade, ja då... då blev det ändring. Då blev det helt annorlunda musikmix. Det är en av anledningarna. Den andra, det är ju faktiskt att det tar väldigt lång tid att bygga upp en sån där musikbank som jag byggde upp under en 3-4 år ungefär tog det för mig att sätta ihop det. Jag kan säga att det var väl ungefär lika bra blandning mellan nytt och gammalt, mellan olika stilar och så från början, men det fylldes på med låtar hela tiden. Jag slutade på Radio Sandviken, då var jag inte alls klar med att fylla på den där databasen. Det skulle in ett tusental låtar till som jag tyckte saknades. Men det blev jag aldrig av. Den saken tänker jag inte heller sätta igång med igen. Nej, det som hände när jag slutade på Radio Sandviken, det var ju att det blev ett bråk mellan främst mig och en annan medlem. En medlem som försökte att ta över hela Radio Sandviken, och jag tröttnade på alla bråk i stort sett dagligen. Så att jag sa en dag att nej, när min anställning slutar den 15 augusti, då hoppar jag även av som kassör i styrelsen och avsäger mig alla ideella uppdrag i Radio Sandviken. Jag slutar helt och hållet. För det var ju så att vi hade anställningar, jag och Daniel Bobo Hagström, som slutade där i mitten av augusti förra året. Vi hade kunnat vara kvar båda två. Bobo, han var ju kvar ända fram till att han gick bort där. Men jag valde att lämna skutan, hade jag på att säga. Det låter som håller på att sjunka, men det hoppas jag att det inte gör. Jag valde i alla fall att lämna Radio Sandviken då i augusti och satsa på Platina istället. Och det är mitt val. Jag har alltså inga planer på att gå tillbaka till Radio Sandviken. Däremot så är jag väldigt sugen på att dra igång radio igen i någon form. Vi får se. Kanske Platina kommer ut som webbradio, eller jag kanske hamnar på någon annan radiostation här runt omkring i Gävletrakten. Det märker man i framtiden. Jag ska tacka för mig. Vi hörs. Glöm inte att prenumerera om du gillar den här kanalen. Klicka gilla. Tummen upp också. Så kanske vi syns någon gång. Just det.